Nej, men god morgon. God morgon. Jag får se om Ris vaknar också. Ja, men precis. Det är någon som vaknar. Ja. Nej, men det är någon som vaknar. God morgon. God morgon. Sju sovare. Ja, men tyst. Jag tänker inte vara tyst. Jo. Nej. Vi rullar väl på som vanligt. Fast det här är inte direkt som vanligt. Vanligt, ja. Det är världens fight här direkt. Jävlar hur många dagar. Jäklar! Oj. Vilken morgon alltså. God morgon! God morgon. Het morgon alltså. Det här är het morgon på nya nivåer alltså. Japp. Oh. Okej, jag måste chilla lite. Vi har ganska mycket baseball. Eller? Hey. Vi har faktiskt en hel del nu. Jag har fem stavar plus 10 pulver. Jag har 29 så vi kan dela på den när vi väl går härifrån. Jag har 11 stavar också. Aj, aj, aj. Jag har ett sånt här... Ja. Han är en svart gruppe. Så, då drar vi väl iväg. Ja. Då har vi skulle hitta... Vi ska kolla mer här borta. Ja, Det var ju härifrån vi kom, så vi kan ju kolla ifall det finns mer saker där. Vi har ju bara sprungit in en snabbis liksom. Oh, nice. Oh, vad hände? Sorry. Den gangsten. Aj. Jag vissnar. Du är lite så här svarta partiklar. Guldmynt. Fanns den här? Det var en sadel och lite obsidian. Ja, det är slut. Oh. Lind, tjena. Hallå, hej. Hej, kolla här vad jag hittar. Oh. Vad är det där? Vårtor. Nedervårtor. Jag tror vi har explorat större delen av det här stället nu dock. Ja, jag hann. Ja, nu, jag hör han. Hallå. Jag hör han. Tja. Kan ni fortsätta prata lite mer? Prata mycket. Jag vet inte om vi exakt måste springa vägen vi har gått, men det är lättare att se omgivningen. Jo, men det här vi placerat lite sten. Ja. Yeah. Vi hade nog kunnat gå vänster tidigare, men jag känner att det kan vara bättre att bara följa exakt i våra fotspår. Ja, exakt. No! Ja, lite grann. De här fina gångarna. Jag var tillbaka. Matpaus. Det är liksom det bryr sig inte om oss. What? Liksom vad är det här? Konstigt. De var så aggressiva mot oss innan. Ja. Nu är alltså direkt vi hoppar in i portalen, då vill ju bara döda oss. Ja. Akta. Jag kollade dess båren. Hamnade en lav eller vad hände? Jag vet inte vad. Den brann ju så den kan ju brunna lite. Ja. Här är väl sten. Hur är vi här? Jo, vänta. Vi kom härifrån. Ja, precis. Nu är vi väldigt nära. Mm-hmm. Det här var första saken vi byggde. Det var det! Så portalen borde bara vara här bakom det här berget. Typ? Japp, jag ser den. Eller jag ser den. Jag känner igen området, liksom. Det är så här, eller är det här? Plankor och grejer. Här? Aha. Back.
Vänta, innan vi går in. Ja. Ni droppar alla bränslar till mig. Så kan jag... Alla... Alla bränslar. Nu skjuter du. Du droppar inte... Okej. Droppa okay, de här så kan vi rita dem jämt. Alla. Här får du. Får du. Dela de här. Här får du. Här får du. Nu fick vi hälften var allihop. Ja. Yeah. Nice. Let's go. Mission success. Yes, yes. Just det. Vi ska dela upp de här också. Ja, just det. Jag har lite på mig. Vänta, det här. Åh, ni hade ju massa på er. Ja, vi hittade en till den där trappa. Exakt 22 var. Så är. Nice. Let's yeah. go. Yeah. Nice. Vi är hemma. Då så. Nice. Då är vi tillbaka hemma igen. Ja. Yeah. Oh wait, folk är ju här. Samlade. Ja. Oh. Oh. Det är inte över, men det är fortfarande oh. lika ont. Ja, just det. Ja. Jag lever! Det är ett mirakel. Jag var alltid så bra på morfar. En gång till, Lord. Vad är det här? Det första vi ser när vi kommer tillbaka är Hibs ligger död. Ja, det är, de har installerat någon sån här planka som man ska gå på. Alltså du hoppar ner i salonen i inget vatten överhuvudtaget. Det är det dummaste jag varit med om. De faller som flugor där inne. Alltså va? Va? Ja. Okej. Okay. Ja. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga mer. De bara hoppar och bryter benen. Det är det de gör. Kolla på dem. Ja, men det där är normalt ju. Hallå? Jaha, okej. Okay. Jag vill också! Ja! Wow. Ja, jag klarade det! Wow! Hallå, oj. Bankis. Oh, nej, vänta, kraftan! Okay. Jag måste låna dig. Jag måste låna dig. Ja, det är jag. Här, kom. Okej, vänta, jag vet inte. Okej. Woob. Vi ska lilla på skiten. Okay. Här, följ med. Ja. Topphemligt secret ultra FBI-uppdrag. Okej. Okay. En liten fågel har viskat till mig att du möjligtvis är jäkligt bra på att bygga. Ja, du kan kolla på de byggnaderna jag har byggt och så kan du avgöra om jag... De är jäkligt fina. Du behöver inte hålla dig så humble nu. Okay. Men i alla fall, jag tänker så här, kraftan, kraftis, yeah. kraftvald, kraftvärt. Vi är kompisar, eller hur? Vi är typ bästa vänner. Right? Så right? Ja, antar det. Ja, eller hur? Så skulle inte du vilja hjälpa mig bygga ett hus? Om jag fixar material och grejer. Ja, det skulle jag kunna vara med på då. Ja. Vad hade du tänkt att huset ska stå? Nej, jag tänkte att det skulle stå här borta. Okej. Okay. Ungefär här någonstans. Men jag tänker, om jag fixar massa galna material så får du all frihet i hela världen att bygga vad du vill. Okej. Okay. Ja, det låter bra. Hey, let's go. Jag visste att vi var bästa på den här kraftis. Yeah. Shit, vad nice. Okej. Okay. Sorry, jag ska inte hålla upp dig från Lindo-gänget. Jag ska se vad Lind har att säga. Nej, jag menar battle arenan bakom. Det är ju för fan en hel sal. Jo. Men däremot, jag tänkte inte ens att ni skulle hyra den. Jag tänkte att borgmästaren förmodligen hyr den åt er om han vill ha forskning i stan. Liksom. Nej, för om vi hittar något breakthrough, då är det vi som säljer det. Så Lind, det låter lite som att du hade behövt en kanske en byggnad som är lite längre åt det där hållet. En arena som inte riktigt används. Liksom. Den går att hyra. Det är två guld per sesh. Alltså. Mynt eller? Två guld mynt. Ja. Vad säger ni? Ska vi bygga ett eget hus för laboratoriet? Kraftan, kompis! Kraftan! Du vill bygga ett hus! Det kostar mycket mer än att ta ett befädligt ungefär. Kraftan, kompis! Kraftan, vi bygger! Jag antar att jag kan göra det. Nu har jag en lång lista igen på byggnad jag ska göra. Men, ja! Ja, det här är bra, skitbra! Kraftan, hur går det med mitt torn jag bad att du skulle bygga? Salonen var det, fest va? Ja, fest! Mitt en krafthand. Du är verkligen överflödad med jobb, så att du kan tyvärr inte ta deras jobb. Bara för att det är för jobbigt liksom. Han har torn att bygga.
Jag har ju sagt att du har torn att bygga, eller hur? Så du kan inte ta och bygga upp deras laboratorium, så de måste hyra mitt. Så. Alltså, jag kan nog säkert hitta lite tid över. Nej, vad fan! Det är inte det jag ville höra. Nej! Ja, Matte. Ja, mormor, morfar. Matte! Matte! Mormor, morfar. Nej! Vad fan? Oh, by the way. Kraftan har inte tid för er lilla grej, så att ni måste tyvärr hyra mig. Men det är ett guldmynt per sesh. Jag sa nyss att jag hade tid. Nej, han har ingen tid. Men det kommer kosta jättemycket pengar. Det är mycket billigare att hyra. Mer merch. Hur mycket kostar det? Du säger snart morfar, men det är nästan ljuset. Det är typ samma sak. Alltså, jag kan nog ta ett ganska bra pris. Det blir morfar. Ja, det blir... Åh, tre guldtacker, hör honom. Ja, hej då. Ja, det vill jag säga. Försvinn därifrån, jag är business. Okej, okay. Hur mycket skulle du vilja ha? Jag mina skor. Säg ditt pris. Jävlar. Eftersom att... du, vänta, vilka är det som är med i själva idén? Det är vi tre. Ja, men eftersom att vi är väl lite typ såhär... Eftersom att vi var på den där upptäcktsfärden så tänker jag att men då... En guldtacka. Va? Fan, jag ger upp alltså. Mm. Alltså det är eller, ett hårt alltså, bud det här alltså. Eller, alltså. Men jag accepterar. Eller alltså egentligen, helt ärligt. Om jag är med i hela grejen så... Nej, alltså... gör det inte gratis! Gör det inte gratis, jävel! Jag är en del av de här. Och vi kommer hjälpas åt som ett lag. Vad ska ni göra? Vad som ett lag? Du sa att om ni lyckas komma på någonting så kommer du sälja dig själv. Nej, vi kommer sälja dig själv med de andra. Ja, vad sa han? Vi är ju en del av själv. Vi kommer sälja dig själv. Precis. Försvinn. Nej. Ja, ska vi bygga hus? Jag vet jag bygger att jag hus. Bygger ja, eller jag kraften bygga hus. Ja, jag springer hem och sover. Ifall det blir dag så kommer jag tillbaka. Tack. Kullersten. Ja. Ja. Kom tillbaka. Märker han? Varför springer han? Varför springer han? Det är snart vi kommer att säga vända mig. Men va? Nej, han vänder sig inte ens om. Men han kommer lägga sig i sängen. Åh, oh, spinnernät. Åh, oh, hallå. Tjena. Hey. Ja, vad är du här? Jag har fått ett papper om att jag ska vara här. Va? Ja, det är någon som försöker sätta hela min saloon i konkurs. Och någon visste mer om det här. Så... Wait, åh, oh, det. Och ni får forska. Ja, ja. Men kraften... Nej, vad säger jag? Wait. Det är någon plank. Lappen och plank. Nej, ja, men såg du inte att... Jag såg någon springa här. Jag är osäker på om jag håller på att bli skämmad just nu. Jag ska vara ärlig. Vem är det som är där ute? Va? Stanna där ni är. Hur många är ni? Tre. Alla som inte är tillhör, lämna området. Marcus är den enda som får stanna. Ja, bra att okay. Det är ja. Du, om inte jag hör av mig inom kort så är jag förmodligen död, så då kanske ni borde ringa polisen. Ja, nej, men absolut. Vi fortsätter med våra experiment. Ja, är det. Ja, så kul. Oj, förlåt. Ja, så kul. Jag är bara livrädd alltså. Hörde det rösten? Ja, men han lät väldigt trevlig. Du. Ja. Ja, väldigt. Har du okay, med dig pengarna? Ja, jag har med mig pengarna. Kasta dem i hörnet och låt dem ligga. Kasta dem i hörnet? Nu så. Så. Det var 15 guldmynt som vi kom överens om. Ja. Perfekt.
Nu är det så. Du har tre ärkefiender i denna by. Kanto, borgmästaren och Mattinbum. Vänta, är Kanto och borgmästaren emot mig? De smider planer för att sälja mat som ska få dig att gå en konkurs. De har också bjudit in Mattinbum för att sälja mat i deras kasino. De tänker sälja chips, snacks och andra grejer som kommer få dig att gå en konkurs. Okej. Ja. Det visste jag faktiskt. Jag tror bara det var Mattinbum som var en jävla douche. Håll utkik för Kanto och borgmästaren. De är inte så goda som de tror. Mm. Jag börjar misstänka det lite grann faktiskt när Kanto var mer på Mattinbums sida. På typ allting Mattinbum gör. Ska du ta upp guldet bara? Är det kommer ju till spana så. Ja, du kan gå nu. Okej, tack så mycket. Tack så mycket, ha det så bra. Kan du se någon? Kan du se någon här eller? Nej. Ingen här. Hallå. Du svarar precis, är du kvar? Ja, det är Kristan. Ja. Vänta, fick du? Vänta, fick du det som mig? Okay, let's go. Let's go. Och så den där snubben tog aldrig upp guldet. Nej. What? Spännande. Vad händer här? Jag vet inte. Då. Fick. Ja, du har skaffat nytt företag. Där. Okej, okay. We're open for business. Eftersom att salonen vägrar att erbjuda dricka, så erbjuder jag nu dricka för ge mig drick. Så. Nice. Okej, okay. Någon som är sugen på, är någon som är törstig? Hallå? Nej, men jag kan hjälpa dig. Vänta lite. Så. Nej, ingen som vill köpa dricka? Jag går, det är precis min dricka. Du hade egen... Vart har du fått tag på dricka? Det fanns inte att köpa någonstans. Nej, jag gjorde dricka, men sen så märkte jag att jag behöver ingen dricka. Mm. Okej, okay, jag kan väl testa det. Okej, okay, bra. Nu så. Här. En dricka. Oh. Du får behålla flaskan också. It's on the house. Oh, tack så mycket. Du får ju skaffa en sån här pantställe. Ja, oh, perfekt. Man kan lämna... Oh, så får man... ingenting tillbaka, men man får en klapp på axeln. Det får man. Jag kunde vara betal... Skulle jag kunna ta det på krita? Visst är det här rätt färg? Jag är osäker. Visst ser det ut som rätt färg? Visst är det där hälsa? Ja... Jag vet jag inte. Det ser ganska likt ut. Vi testar gå och kasta det på dem. Ja, visst. Okej, okay, men... Testa eller vad? Testa typ. Testa typ på sheriffen typ. Ja, jag testar på sheriffen. Han blir säkert jätteglad. Ah. Det där är liksom breakthrough, guys. Ja, men nu, vi kan vänta lite mer till senare. För jag tror de kanske stänger ner vår business lite snabbare. Ska vi göra lite ett prank på dem? Nej, vadå? Kasta den här på en grupp med folk. Ja, visst. I'm evil. Bara springer rakt in i salonen medan det är fest och bara kastar in dem. Ja. Eller behöver inte ens springa in där, kan kasta den genom fönstret. Ja. Hej mina vänner. Tjena. Hello. Tjena.
Välkommen. Ni missade precis en duell of a lifetime. What? Vilka var det som duellerade? Jo, det var ju jag och sen han den där Marre, va? Matte, jag vill inte förstöra din coola exit, men du glömde dina kläder. Damn it! Ja. Jag tar på mig mina kläder här. Ja, sådär. Krypandes tillbaka nu alltså. Krypandes och krypandes vet jag inte, men tillbaka. Wow, vad är det där? Wow, vad händer nu? Wow. What the... Vad tog Linn där in? Vad är som hände? Vad är han på väg mot? Vad är det? Det ser ju... inte så bra ut. Lind! Jag har tid att inspektera detta nu. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Hej. Tja. Vad är det som hände där borta? Okej, okay, så de gick dit och började ta våra grejer. Men va? Ja. Jag fick alla skadepotions i alla fall. Så det är nice. Och osynsbrygden. Kan vi inte det? Kom. Nej, jag fast jag glömde nå. Okej, de sa någonting här. What? Okej, jag måste upp. Okej, jag vet var detta ligger nu. Alltså. Okej. Okej, de håller på med något jätteskumt just nu. Okej, så Sprain och... Kia talade sanning i alla fall. Jag antar att jag går och bara lägger mig, antar jag. Okej, jag vet var det ligger i alla fall. Jag vet vart det Kia och Sprain pratade om ligger.